Nu dags för Radiosportens pris till årets stjärnskott. Jag hälsar Roger Burman med varm hand välkommen till Parasportgalan. Hur är läget, Roger? Vi hade ju hoppats att du skulle kunna vara här i studion ikväll, men på grund av hur det ser ut i världen så håller du dig på din kant där. Vad säger du, Roger, om just att bevaka parasporten? Alltså för mig finns det inget större. Det är en fantastisk upplevelse med alla idrottare som presterar. Och man tänker hela tiden, hur är det här möjligt? Och det är möjligt och det blir hela tiden bättre och bättre. Det är en utveckling som har varit jättekul att följa. Hur har du liksom utvecklat i hur ni följer parasporten ifrån Radiosportens sida? Det kanske började med ett kortare nyhetsinslag och sen blev det ett porträtt och så blev det att vi direkt sände och så har vi experter och så blir det hela tiden en utveckling som, ja, som känns jättebra. Så vi alla lokala stationer runt om i landet som har koll på sina aktiva och som, ja, kan berätta hur det har gått och hur det går. Vad skulle du säga, har du några såna där bästa minnen inom eller kring de här åren med parasporten som du har bevakat? Ja, 100 stycken. vi kanske inte hinner alla 100, men säg en, två, tre stycken kanske. Då tar vi det. Då är det först, vi följde Maja Reichard 2012, simmerskan, under ett halvår innan spelen och sedan blev det guld i London. Ja, ah, vilket minne. Vilken häftig upplevelse. Sen också Sebastian Modin och Helene Ripa tillsammans i skidor. Och det var också en fantastisk upplevelse att få följa dem till både guld och till ett silver. Och det är två fina minnen. Roger, det är fantastiskt kul att ni får stå här och få intervjua dig för en gångs skull. Det känns kul. Jag har någonstans tänkt någon gång ska jag göra det. Så nu vill jag gärna ställa dig en fråga. En riktigt svår fråga. För du har ju varit med och följt parasporten under en längre tid. Hur tycker du att media liksom har lärt sig att bemöta och rapportera om parasport genom åren från det du liksom kom i kontakt med parasporten och till nu? Jag tyckte att det var ungefär så att i början där så var det lite, ja, vi får se vad det blir. Så blev det ett kortare nyhetsinslag och så var det inte mer med det. Men sedan utvecklades det i och med att framgångarna blev så häftiga. Så det blev mer och mer populärt och nu är det ju inga problem alls med att få sändningstid för direktsändningar. Och, ja, vi satsar verkligen på Paralympics och tycker att det är otroligt häftigt. Så utvecklingen är enorm. Och ni satsar också på årets stjärnskott som du ska dela ut ikväll. Vill du påannonsera vinnaren, Roger, själv kanske, vem som ska få det här priset? Radiosportens pris till årets stjärnskott går till... Som helt ny inom parasporten har hon slagit igenom på absolut högsta nivå. Efter 4 Europacup-segrar under debutsäsongen kom det definitiva genombrottet 2020 med dubbla segrar i världskuppen. Radiosportens pris till årets stjärnskott inom paraidrotten tilldelas alpina utförsåkaren Ebba Årsjö. Och nu har vi med oss Ebba Årsjö som tar emot det här priset, årets stjärnskott, Radiosportens pris. Grattis, Ebba. Tack så mycket. Du har ju gjort en otrolig resa bara de senaste åren. Går det att nu när du sitter ner där sammanfatta den lite kort? Ja, den resan har ju varit mer om andra viktiga saker än bara resultat för mig, verkligen. Alltså det har varit en resa som har gjort att jag mår mycket bättre och ja, att komma ut med det här och så vidare. Du har kommit ut med att du har en funktionsnedsättning. Hur resonerade du kring det då? Att det var dags att berätta det här. Varför just när du gjorde det? Ja, jag gjorde väl det för att det var tid. Det var mycket tyngd på axlarna skulle jag säga. Mm. Hur har mottagandet varit när du berättade?
Ja, det har ju varit så himla fint. Jag har fått så jäkla mycket kärlek. Det är bara positivt. Jag trodde ju verkligen att det här är jätteläskigt. Nu kommer folk inte vilja vara med mig mer. Alltså sådär, men det har bara varit tvärtom. Mm. Vad har framgångarna betytt för just det här att du har kommit ut med din funktionsnedsättning? Liksom, hur har de påverkat? Alltså, de har ju gjort att... fått mig att tro på mig själv, gjort att jag kan sätta upp mål och bli ännu mer träningsvillig. Såklart har ju resultaten varit också bärande för den här resan. Absolut. Vad tänker du framåt då, Ebba? Vad har du satt upp för målsättningar för dig själv och din sport? Ja, själva målsättningen var ju bara att komma med i det här och göra det här. Men den lever ju kvar fortfarande. Jag ska ju leva upp till det här nu och fortsätta prata om det. Och det är ett stort mål. Men sen är ju ett stort mål också Paralympics. Och den erfarenheten och kanske några bra resultat. Mm. Hur känns det när du liksom nämner att du siktar på Paralympics? Känns det rimligt? Känns det långt bort? Ja, det har känts väldigt långt bort. Liksom. Men nu börjar det närma sig. Och det är väldigt stort. Jag kan egentligen inte riktigt fatta det. Så är det. Vi önskar dig lycka till, Ebba. Kanske vi kan räkna in några medaljer framöver. Ja. Fler medaljer. Ja. Grattis till det här priset. Tack så mycket. Årets stjärnskott, Radiosportens pris, tilldelas alltså Ebba Årsjö. Ebba är en av de paralympierna som profileras i travsändningarna i TV4 på lördagar. Det är så att i lördag så drog Paralympiatravet igång. Det är 5 veckor på lördagar som Paralympiatravet håller på. 8 maj är det final på Åbytravet. Och Ebba fick vi lära känna i lördags lite bättre, och det såg ut så här. Fullt ös, Ebba. Hela vägen. Kom igen, Ebba! Jag heter Ebba Årsjö, 20 år gammal och tävlar i parasport alpint. Min funktionsvariation är ett medfött syndrom. Det heter Klippel-Trenay-Weber och är väldigt sällsynt. Det säger inte dig säkert någonting. Så det innebär att jag är född med problem med venen och artärerna, så blodet åker inte runt rätt. Mitt ben, mitt syndrom, det ser väldigt ovanligt ut. Det har jag alltid fått leva med och bära med mig. Det har inte alltid varit kul när det är simning med skolan till exempel eller på sommaren. För jag kan i princip inte ha barbent. Jag måste alltid ha strumpor och om jag ska ha barbent eller en klänning så är det liksom, då kollar ju alla. Och det är inte kul. Jag har ett svullet knä och fot och vad hela tiden. Så att stå och gå är alltid ett problem. Men när jag väl står i backen, då blir det som att jag verkligen pushar den här smärtan lite till. Ja, i långsvängen där. Jag måste stå på min vänster, annars kommer jag aldrig gå. Fram till för 2 år sedan så åkte jag med personer som inte har funktionsvariationer. Och nu tävlar jag som paraidrottare. Känslan som paraåkare är mera rätt. Det är jättesvårt att förklara om man inte själv står där. Men den är lite mer som man känner sig lite mer hemma. Att berätta det här och allting, det kändes väldigt läskigt. Alltså det var inte någonting jag var beredd på eftersom jag under så lång tid, 17-18 år, verkligen gömt det. Så var det väldigt läskigt. Men samtidigt så förstod ju jag logiskt sett att det här skulle hjälpa mig. Och det har ju liksom inneburit nu att jag mår mycket bättre. Fram på. Fullt ös, Ebba. Kom igen, Ebba! När man står på start, då, det,
För mig är det ju adrenalin. Liksom, man vill bara kasta sig iväg. Det brukar verkligen vara så när du har knäppt pexerna och allting och är redo, då vill du bara åka. Mentalt så är det en hel berg-dalbana, men i kroppen så är det verkligen någonting som jag är så van vid, som man verkligen vill göra. Det jag hoppas uppnå med det här steget in i parasporten och öppenheten med det är ju att kunna inspirera andra som sitter hemma och också har en funktionsvariation. Och bara våga. För det är så positivt. Det kan verka så himla läskigt just för hur samhället ser ut, men det, i längden så är det så mycket bättre. Om jag får drömma, då hoppas jag komma hem från Paralympics med en medalj. Minst. Och väldigt mycket i bagaget. I lite mer erfarenhet, lite mer lycka och sådär.